Ja, med lite distans till den senaste hemmamatchen mot Gais. Hur känner du för prestationen nu så här i efterhand? Nej, men det var ju ingen godkänd prestation på långa vägar. Det är ju en insats som vi inte kan vara stolta över. Det var ett dåligt resultat och en dålig prestation. Låt vara att vi hade väl 17-6 i avslut eller vad det var, men det var ju inte tillräckligt många målchanser. Och vi släppte in ett extremt billigt mål på en fast situation och rent generellt inte nöjda med vårt spel. Så att det är en match som vi inte är nöjda med, och det var helt okej att folk buade åt oss, för att när vi inte kan leverera en bättre prestation på hemmaplan så är det fullt förtjänt att vi får kritik för den matchen. Så att det var helt okej. Vi var inte tillräckligt bra. Sen kan man alltid fundera då på orsaken. Det är ju så när det är i ett fotbollslag, när det är saker och ting som inte fungerar eller det finns något problem i spelet och så vidare, så det är relativt enkelt att konstatera saker och ting som vi då kanske inte får till på det sättet som vi önskar. Det kan man se ganska snabbt. Sen gäller det då att fundera på vad man ska göra istället och vad det är för grepp som ska göras och vilka lösningar som ska göras och så vidare. Och det är ju någonting som vi såklart jobbar med i 12-14 timmar om dygnet. Tränare och ledarstaben, vad är de rätta greppen och vad blir bra på kort sikt och lång sikt och så vidare. Men när man ska göra någon förändring på någonting så måste man också veta att det är den rätta förändringen och det kommer leda till någonting bättre. För gör man en förändring för förändringens skull, men man inte träffar på den, så leder den nästan bara till någonting ännu sämre, och då är man ute på en felaktig resa. Och det är där som hela tiden vi får väga och värdera olika val som vi gör då på det kan vara på laguttag och sätt att spela, formation och så vidare på olika sätt. Vi har ändå vår långsiktiga tanke med hur vi så här spelar och jobbar i den grå vardagen hela tiden, och det sitter i ryggmärgen. Så kan man fila lite på små detaljer runt det här, och det har vi såklart lagt mycket tid på den här veckan och fundera på vad vi ska göra för att vi ska göra en bättre prestation mot Brage på söndag. Hur känner du att spelarna laddat om inför morgondagens match? Men det känns väldigt bra. Vi har haft några bra träningar i veckan, och sen har vi varit lediga igår och fått lite energi, och sen har vi haft en bra matchförberedande träning idag. Och det känns som att spelarna är självkritiska och revanschsugna, och det känns som att det brinner i gruppen här att mot Brage så vill vi se ett annat HF. Och det är jag helt säker på att det kommer att bli också. Brage är ett av de formstarkaste lagen. Hur ska man ta sig an då? Ja, alltså Brage har vi ju då, vi mötte ju dem ganska tidigt i våras, och det är ganska mycket som har hänt i vårt lag sedan vi spelade den matchen. Det var då på bortaplan, det var på konstgräs och så vidare. Så att det är inte så jättemycket som är relevant till den matchen i den här matchen. Det är ganska mycket färskvara i den här matchen. Men det är ju så att ett välorganiserat lag, de har varit bra nu på slutet, spelat en ganska traditionell 4-4-2, men ändå ganska passningsorienterade, ganska starka defensivt, och har en del skickliga spelare. Så för vår del så gäller det att vara väldigt noggranna i vårt passningsspel, att ha väldigt bra fart i våra omställningar, att vara väldigt aggressiva, och att vi har haft lite grann det här med växlingen mellan hög och lite lägre press. Där har vi inte varit tillräckligt tydliga. Vi måste vara tydligare i det pressspelet. Och sen blev fasta situationen såklart en viktig del nu. Det var ju en sak som mot Gais satt en stor del i prägel på den matchen, att vi släppte in det här målet på en hörna efter 2 minuter. Så vi såklart måste kunna göra mycket bättre. Så att det finns många sådana parametrar. Men vi är ganska klara på vad vi ska göra för något imorgon.